Ja, här är ju välkommen i tisdag, tisdagsland. Det är ett tur man har det här tisdagarna här. Liksom. Ja, alla som säger med sin här byn, säger vi frid. Frid, säger vi. Frid. Det låter mycket, ja, fridfullare eller? Det låter som gudomligt på något sätt om man säger frid istället. Ja, jag gör det. Ja, jag sitter och funderar lite på min barndom. Ja, jag var liten pjut. En liten spjuv var jag. Jag var en liten spjuv en gång. Ja. Jag brukar titta på direkt med krokodilen tittar jag på den här liten. Ja, direkt med krokodilen tyckte jag var bra. Ja. Det var spännande att titta på drutten. Drutten med krokodilen. Ja. Så hade där jag växte upp så fanns en luftgris som började gå runt i gården, en gammal farbror. Jag vet inte, jag minns inte vad han hette, men de kallade han för Pluto, för han var så obetydlig. Ja. Så hade vi en annan. Jag tror det var en gammal fastränare som åkte runt i en Toyota, en rastig gammal Toyota Bambina. Ja. Jag har huvudsjul här nu, kan man säga. Ja. Jag kom över en år. Jag har en år. Jag är en hink ute på bron. Så. Ja, en hink. En plåthink. Så. En år som heter Glenn. Ja, Glenn heter det. Gulliga Glenn. Ja. Jag bestämmer att jag ska heta Glenn. Gulliga Glenn ska det heta. Ja. Igår kväll så tittade jag på film, ja. Ja, Bruce Willis tittade jag på igen. Die Hard, hämningslös Die Hard var det så. Ja, jag begriper inte hur de kan göra film som är bra bara i början och lite på mitt. Det vore bättre att göra hela filmen är bra. Inte bara början på mitten. Det var gärna som var lite bra att sluta, tycks jag. Ja. Ja. Ja, jag tänker mycket på drutten nu. Drutten och krokodilen. Ja.